första målet i en sån här match är oerhört viktigt. Ja, men det blir ju det. Man kan ju spela på ett annat sätt om man får ledningen. Ser vi. Ja, här kommer den in. Oj. Det är mål för Vetlanda. Ja, det där är inte Kjellson nöjd med kassen. Det är Bringe som skjuter långt, långt utifrån. Och sen så ska han göra en skridskoparad där och så går bollen åt fel håll istället. Han stöter in den. Ja, det är riktigt, riktigt bra att göra. Här kommer bra yta på Landström i alla fall. Trycks han ut igen så kommer det in för kassen som rekryterat. Ja, det är ju riktigt, riktigt snyggt mål av Tobias Holmberg. Ja. Fast det är väldigt läckert utav Landström också, för han ser verkligen Tobias Holmberg där inne framför mål. Och kommer hörnan. Skjut första! Tobias Holmberg! Är rakt upp i första krysset då! Vilken kanon! Jag tänkte säga att bra rus av Vetlanda, tänkte säga, för det såg ut som de kom ut riktigt bra på Holmberg, men... Tappar man bollen efter Jocke Andersson och Västerås vänder blixtsnabbt på spelet. Holmberg som in på kassen, så kommer en skott! Fint skott i mål för Västerås! Landström. 3-1. Den kommer till honom också, men blir den stillastående och vet att han får inte skänks. Då bryter Västerås och får den inte skänks. Villingen skjuter skott i mål! Rakt upp i nättaket smäller det. Oj, vilket skott han drar iväg, Villingen. Så vi på Pekkori. Oj! Spännen bra, jättefint, och så är det reducering som är för Vetlanda till 4-2. Ska han skjuta därifrån, tänkte jag, men det var ju tydligen inte ett skott utan en riktigt bra passning. Ja, Tobias Holmberg in med bollen centralt, så kommer en lyftning från Västerås. En perfekt lyftning, här är friläge för Västerås, och så tar han bort målvakten och så gör han mål också, Jesper Jonsson. Ja, och det är så där vi har tjatat om att Vetlanda skulle göra. Det är ju fantastiskt. Engström hittar en bra yta på vänsterkanten. Hårt inspel och så är styrning i mål. Det är ungefär så där brukar se ut med Robin Andersson framför mål. Det är helt makalöst att han alltid är där. Fint kombinationsspel av Västerås. Ner mot kortlinjen så kommer det här inspelet igen. Så kommer den bort till stolpen. Så är det tillgängligt där, men jag tror målvakten är mål. Jaha, ja. Vi blev lika överraskade båda två. Visst. Sändningen presenteras av Sportbladet Play, Adso, Hygienteknik och Happy Homes.